Inte, tror du, tycker du inte det är bäst liksom om allting är bara sanning? Jo, men då kommer väldigt mycket saker att komma fram. Om mamma som har ljugit med honom. Ja. Patrik, berätta varför sitter vi här idag? Vi sitter här idag för att jag har i alla instanser kämpat för min dotter Valin och min före detta styvson Zack som fick ett tragiskt slut i 3 år. Så är det jag med många fler som har kämpat och försökt belysa vad som händer hos deras mamma. Och i alla de här instanserna så är det ingen som vågar. De lyssnar på inspelningar, de läser dokument, de säger till mig, och detta är helt fruktansvärt, de säger att detta vittnar om psykisk misshandel, detta vittnar om det ena med det andra, men det är ingen som vågar ta i det på grund av att Anna är alltså högsta direktören. Vilka instanser pratar vi om? Vi pratar om instanserna, det är barnpsykiatrin, det är sociala myndigheter, det är skola, det är Inspektionen för vård och omsorg som bara lägger ner väldigt allvarliga anmälningar som har kommit in där. Och det kommer vi även att visa alltihopa. Vad kommer vi visa mer? Vi kommer att visa domstolsdokument, vi kommer att visa handlingar från socialprotokoll. Vi har ju blurrat givetvis så att det är det relevanta som är med. Och vi har inspelningar med Valin som är väldigt gripande. Och sen så kommer ju jag att berätta min del av det. Vad vill du åstadkomma? Alltså, vad vill du att resultatet ska bli? Jag önskar ju att myndigheter börjar lyssna. För alltså, som det har varit nu så lägger man locket på. Det kvittar vad som händer. Vad som händer på skola. Vad som sägs hos socialförvaltningar. Överallt så läggs locket på. Så fort Anna Granevärn nämns eller kommer till plats så blir det locket på. Så för att detta handlar helt och hållet om att rädda mina barn. Eller barn, det är Valin. Vi kämpade för Zack, men tyvärr så fick det ett tragiskt slut och vi var många som såg att det gick dit. Var det hela tiden han sa det att han inte ville bo hos mamma, att han ville bo här och bo som du? Ja, några gånger. Var det även på slutet? Ja. Men vad sa Zack om pappan om ni pratar själv om mig? Ja, det var ju typ sommaren förra året, så jag kunde ha hur mycket. Men han sa att han visste att det mamma sa var lögner. Men jag vågar inte säga emot mamma. Så han sa alltså till dig att han visste att mamma ljög om mig. Ja. Men han vågade inte säga emot henne. För jag vet att mamma kan bli. Hon har blivit arg på mig flera gånger, så det är inte som du tror där nere. Och Zack och Gunnar bråkade om, eller bara Zack hatar bara Gunnar? De bråkade. De bråkade. Och det var därför Zack fick bo i gästhuset och mamma lämnade han själv, så hon bodde hos Gunnar. Ja. Usch. Zack, han skrek och Gunnar, han skulle åka hem, att han inte skulle vara där. Jag vet inte varför, men han gillade bara inte Gunnar alls. När det började Zack för mig, så när du vet han var ofta nära hos Micke och sa att det Ja. var ledsen. Det var efter från skolan. Ja, egentligen lite bättre för någon. Men hon och Zack, de har ju pratat hur mycket som helst om allt. Visste ju om att Zack tänkte göra det den kvällen också. Men jag tror inte hon trodde på honom heller. Men Zack sa alltså till dig att han visste om att mamma ljög om allt det Ja. här. Men han vågade inte säga emot henne för Ja. blev hon så jävla arg? Ja. Det är inte som du Men tror. har hon sagt slagit varandra? Nej, det har de inte. Men jag tror inte... Men om jag skulle säga till henne, men mamma, jag vet att du håller på att ljuga om allt det här. Ja, vad glad jag blev att höra det. Jag tror inte direkt hon säger det då. Tror du hon hade Det är blivit därför... rasande?
Ja, det är därför jag inte heller vill säga emot henne. Tänk prata lite om skilsmässan. Ja. Du tog initiativ till den. Ja. Berätta. Det var ju inte första gången. Jag ville ju skilja mig redan 4 år tidigare. Och ja. Det känner ju du till. Precis. För vi satt ju och pratade, både du och jag och Henrik, om att jag ville skilja mig. Den gången så hotade hon ju med barnen. Och då så backade jag den gången. Det var ju därför som jag valde, när jag skulle skilja mig denna gången, att du skulle vara med i telefon och höra hela samtalet. Och då så gick jag ju och sa till Anna att jag vill ju skiljas. För det var ju när hon kom hem, så direkt vi såg hennes bil så ringde jag ju upp dig. Ja, precis. Så du satt och lyssnade, du hörde att jag ville skiljas, men Anna ville inte. Och hon svarar ju att jag är inte där. Nej, precis. Så där är inga tveksamheter om vem som ville skiljas, vem som ville ta sig ur den här relationen. För Anna har ju påstått att hon har tagit sig ur en våldsrelation. Och det stämmer ju inte överhuvudtaget. Och det kan du vittna om. Absolut. Och även min son, vuxna son, var ju på plats här uppe när det hände. Mm. Så ni skiljer er, ni skrev papper. Bodelningen, hur gick den? Jo, bodelningen, den gick till så här att jag och Anna satt ner och pratade. Vi var ju helt överens om i princip alltihopa. Vi hade värderingar på samtliga. Vi hade en fastighet i Skåne, vi hade en fastighet här och vi hade en lägenhet i Östersund. Vi var ju helt överens om allting, att vi skulle behålla de sakerna som var våra och att Anna skulle lösa ut mig ur fastigheterna för att det inte skulle bli problem vid eventuella försäljningar och liknande. Så vi kom alla överens om alltihopa. Vi ringde gemensamt till en advokat. Vi berättade för han gemensamt vad vi ville ha skrivet i det här avtalet. Han skrev alltihopa. Han skickade. Jag skickade en kopia till Anna. Anna svarade och tyckte det var helt okej. Det var jättebra skrivet. Så där fanns liksom inga konstigheter överhuvudtaget. Det var en summa för fastigheterna och sen så behöll vi sakerna var för sig. Och vi skrev under på att båda två är nöjda med denna delning. Men då gick allting bra. Och när började hela konflikten? Alltså där fanns ju ingen konflikt, Anna. Jag delade ju säng i 2 veckor efter. Och du och jag stod och pratade i garaget många gånger. Och hon kom in med cykeln och hon pratade med oss. Så där fanns ju ingenting överhuvudtaget. Utan problemen började när mina 2 stora barn berättade att en nära släkting, väldigt nära släkting till Anna, hade skrivit med grovt övertramp till min dotter när hon var liten. Och då så konfronterade jag ju Anna med detta. Visste du om detta här? Och då brann det i luften. Då kom alla problemen. Istället för att hon konfronterade och frågade, är detta sant, till den här släktingen, så valde hon att gå med aggression mot mig och min son. Vad barnen då? Vad alltså Zack och Evelin, vad ville de? Och vad... Vi satt ner och pratade med barnen och Valin, för henne följde ju helt naturligt i med det jag som har tagit hand om alla barn, alltid. Anna har ju inte varit hemma utan det har ju varit tävling, träning och jobb för henne. Så följde ju naturligt för Valin att jag vill flytta med pappa och jag vill bo heltid. Och Anna såg inga problem med det, så det la vi ju in i bodelningsavtalet. Och att Valin skulle ha sitt stadigvarande boende hos mig. Även Zack ville ju flytta med och bo hos oss, men det gick ju inte Anna med på då jag inte är biologisk förälder för Zack. Zacks biologiska pappa, ja. Berätta om honom. Kim Sandberg heter han. När jag och Anna träffades så berättade hon ju för mig och mina vänner om att Zacks pappa hade ju misshandlat henne. Han hade utnyttjat henne ekonomiskt. Han var missbrukare. Han hade hotat Zack och Anna. Och vi trodde ju på detta här, för Anna berättade med en stor inlevelse. Och Anna hade det väldigt ansträngt ekonomiskt när vi träffades och hon hade inte råd med ombud. Så då jag har flera advokater i min bekantskapskrets så hjälpte jag henne med en väldigt duktig advokat från Malmö. Och
Han såg ju i princip till så att Zacks pappa fick inte lov att träffa Zack. Och detta var ju rent på Annas berättelser som slog igenom hos både social och överallt. Zacks pappa ringde ju mig den 9 december. Och då valde han att liksom försöka och förmå mig till att prata med Anna. Han sa, du är ju också pappa, du måste förstå att jag vill träffa min son. Och jag sa att, för jag trodde ju på Annas, det hon har berättat, att han var den här fruktansvärda människan. Så jag sa ju bara att du får ta dig med Annas advokat. Och det resulterar ju i att han tog livet av sig. Han finns ju inte idag, utan han tog livet av sig i januari. Och man kan säga egentligen att Anna kör samma... Jag umgås, detta är ju en privat vän till mig, den här advokaten. Vi pratar ju dagligen och han säger ju det, att det är som att lyssna på en repig grammofonskiva, för det är exakt samma som Anna kör med mig nu. Mm. Det handlar om ekonomiskt våld och det handlar om att jag ska ha misshandlat henne. Och det är ju märkligt, för i socialutredningar så har ju socialen frågat, har Patrik rört dig? Och då svarar Anna nej. Men utåt så kör hon med det här att jag har misshandlat henne och barnen och utnyttjat henne ekonomiskt och pressat henne på pengar och dylikt, vilket är givetvis inte sant. Och du och Zack, ni var ju väldigt nära. Vi var väldigt nära, så det var jag som tog antiaktivitet och det var jag som fiskade med Zack. Det var liksom jag och barnen alltid. Och Zack och jag hade en fantastisk relation. Vi byggde skoter tillsammans och efter skilsmässan så hade vi ju fortfarande samma unika relation. Han blev förbjuden och prata med mig och min stora son. Men då, det känner ju du till, hur han gömde cykeln här bakom huset när han ville åka med oss till stan. Och vi var ju nere och hämtade han jätteofta, så att han var hemma hos oss. För han blev ju lämnad själv både veckor, dagar och helger. Ja, precis. Ja, han var ju nere här och grinade helt enkelt för att han liksom saknade dig. Ett flertal gånger. Ja, så han ville ju flytta upp till oss. Han kämpar ju. När skolstarten skulle börja, då hade han inga skor. Han sa att mamma har lovat att köpa skor. Men det hände ju inte. Så återigen så gömde han ju sin cykel bakom ditt hus. Och han och jag och Valin körde in till stan. Och så jag köpte ju skor till han. Och sen så fick vi ju göra och fejka detta här att jag hade ett par skor som hade blivit över. Som jag kunde sätta på soptunnan. Och de sms'en finns ju här hur vi fejkar. Att Anna inte skulle tro att vi hade varit och köpt skor till han i stan. Mm. Sen var det då ska man säga, ännu värre. Alltså att Zack mer eller mindre försvann över natten. All kommunikation försvann. Alltså Zack och jag hade ju jättemycket kommunikation. Alltså vi pratade ju på Snapchat, vi pratade sms. Han ringde ju jätteofta den gången som socialen hade tagit och pratat med Zack den här fredagen. Han ringde ju och satt och pratade nästan hela helgen. För återigen så lämnar ju Anna Zack själv hela helgen. Det har varit flertal tillfällen. Det är ju både du ringde mig ju en gång när Zack satt här och berättade att han hade inte ens mat hemma. Nej. Och då körde jag och köpte mat med Zack och Abis piroger. Och detta här är inte bara du och jag, utan det är ju även den här personen som har gjort IVO-anmälan, som då är en välrenommerad inom socialvärlden, som gjorde detta, som vet om hur Zack hade det. Jag försökte hjälpa Zack på alla sätt och vis. Vi anmälde ju faktiskt oss även till socialen, det gjorde både du och jag. Och jag tror det är 17 andra som vi har skrivit upp här, som har kontaktat oss och pratat med oss och hur de försökte hjälpa Zack på alla sätt och vis. Och det är lärare, det är föräldrar, det är privatpersoner och det är till och med barn som anmälde i detta här. Den värsta anmälan som kom in där med Zack, det var ju en känd företagare i hallen som då har mycket nära kontakt till barnen och känner Zack och de andra barnen väldigt väl. Han ringde och gjorde en anmälan när Zack hade skurit sig. Han skar sig rätt så ordentligt, för han mådde ju psykiskt dåligt. Det såg vi allihopa hur det
efter han inte fick ha kontakt med oss den 22 december 2021. När han blev helt isolerad. Då började ju det här med att han skar sig och mådde sämre och sämre. Så då ringde den här företagaren till socialen. Han ringde på förmiddagen och anmälde att Zack har skurit sig själv och han mår jättedåligt. Alltså det var kraftigt, det var inte små rispor utan han hade skurit sig ordentligt. När han har gjort den här anmälan, då väljer rektor Johanna Bogfors. Hur hon fick reda på detta, det vet vi inte. Vi kan spekulera i, för hon har en nära släkting som är chef inom socialen. Men det är bara en spekulation. Men Johanna Bogfors väljer att gå och ifrågasätta den här företagaren. Johanna Bogfors är då rektor på skolan. Hon väljer att gå och ifrågasätta den här företagaren varför hon har anmält, eller han har anmält Anna Granevärn. Så folk vågar ju inte anmäla, för alltså Anna har då ett par personer som agerar åt henne, varav Johanna Bogfors är den största. Och när folk fick veta att den här företagaren blev ifrågasatt om han har anmält Anna Granevärn av rektorn, sen vågar ingen anmäla längre. Ingen personal på skolan, trots de så hur illa Zack for, så var det ingen som vågade ta tag i det. Mm. Men du körde ju, du plockade ju upp Zack från busshållplatsen när du körde förbi när han skulle till skolan. Du hämtade honom även till skolan ett flertal gånger. Och sen då, det hände någonting sen. Zack, vi fortsatte, för det har jag ju gjort i alla år, det känner du just till. Jag har ju skjutsat alla barnen till skolan alltid. Ja. Och vi fortsatte med det, för jag skjutsade ju Valin till skolan. Och Zack gick upp till busshållplatsen och sen så åkte han med oss till skolan. Detta ringde ju Johanna Bogfors och sa till Anna Granevärn. Och då tog det ett abrupt slut, det också ju. Vi försökte ju, vi kämpade ända fram till den 22 december som jag nämnde tidigare, 2021. Och när vi satt i en förberedande muntlig förhandling gällande vårdnadstvisten om Valin, då kom det fram hur mycket kontakt jag och Zack hade och att han hade varit hemma hos oss och att han kom hem till oss och åt och sånt här för att han inte hade mat och han inte var hemma. Både han och hunden kom upp där då. Men då tog ju allting totalt slut. Efter den 22 december 2021 så har jag och Zack inte haft någon kontakt. Jag skickade god jul och försökte, men jag blev blockerad på alla sociala medier och allting. Så det var över en natt som alltihopa skedde. Hon har jättemycket kontakt. Vi snackade om att han också ville vara med och köra cross. Och jag sa till henne, du får fråga mamma om du får följa med och köra cross. Och de här sms'en har vi då. Men 22 december 2021, då tog allting bara tvärt slut. Och då, sen hade du då i stort sett ingen kontakt med honom på nästan 2 år. Det tragiska som hände. Det är nästan 2,5 år alltså, ja. Som vi inte hade någon som helst kontakt. Och vi såg ju allihopa, han fick ju inte hälsa och prata med dig. Nej. Inga människor som pratar eller känner mig fick Zack lov att hälsa på. Han fick inte prata med dem. Så Zack han mådde sämre och sämre. Han blev alltså isolerad och nedtryckt och psykiskt misshandlad i hemmet. Ja. Och detta här, det såg allihopa. Skolan visste om det. Och det står ju också i den här IVO-anmälan. Skolan visste om hur dåligt Zack mådde. Och Zack, han har satt hos otaligt mängder av människor. Och det är så många som har hört av sig nu efter det tragiska hände. Som berättar att Zack har suttit där och gråtit och sagt att han saknar pappa och att han ville flytta hem till pappa. Och det har vi även med ljudinspelningen med Evelin. När hon berättar om att det var ju precis ungefär 2 månader innan som det tragiska hände. Som Zack senast satt och grät med Evelin. Att han ville inte bo hos Anna. Han ville flytta hem till oss. Så 16 oktober förra året. Ja. Så valde han då att avsluta sitt liv. Ja. Hur känner du dig då? Först när jag fick reda på att det kom in fullt med brandbilar och ambulanser och sånt här, så visste jag inte vad det hänt, för Anna informerade inte mig, hon ringde inte till mig. Valin är hos Anna. Fast det väller in ambulanser, brandkår, helikoptrar på tomten, så väljer Anna att inte kontakta mig, inte berätta vad som har hänt.
Så jag sitter ju med en extrem oro hemma hos mig när jag får veta att det väller in utryckningsfordon på tomten. Och, så jag hade ju en kompis från Karlskrona här, så vi valde oss att kasta oss i bilen och du mötte ju upp oss, han är ju. Och precis när vi kom ner, då fick jag ju till slut tag i Valin och då sa hon ju att det var Zack. Och redan där så fick jag en klump i magen och för, det var ju precis som man kände på sig vad som hade hänt. För detta pratade ju du och jag om, jag tror till och med det var ett år innan som vi sa att det kommer att sluta jätteilla. Det var kanske inte just på detta sättet, men att det skulle sluta mycket illa, det visste vi allihopa. Vi pratade om det liksom alltid. När man såg Zack, man såg hur han gick ner sig, man såg hur sämre och sämre. Fast vi stod ute vid vägen så gick han bara förbi oss med ansiktet ner i marken. Och där är ju en förälder som har hört av sig och sa att det enda Zack ville det var att du skulle ta han ifrån helvetet, som han hade uttryckt det. Den kvällen, jag kommer ihåg den väldigt väl, med tanke på att jag såg hela spektaklet härifrån. Ja. Velin åkte med dig hem den kvällen. Ja. Ja. Jag kände ju det nödgat att ta henne ifrån plats. Hon skulle inte varit där från början. Nej, precis. Men Anna krävde att Velin skulle tillbaks. Samma kväll. Hon kontaktade inte mig överhuvudtaget, utan hon gav sig på Valin att du kan sova där, men sen så ska du smyga av bussen och du ska säga att du ska åka till skolan, men du hoppar av bussen för du ska hem. Och det gjorde ju hon. Det kommer vi höra i de här inspelningarna också. Man säger inte emot mamma. Både Zack och Valin var alltså rädda för Anna Granevärn. Man säger inte emot henne. Hon blev rasande. Hon får mer eller mindre utbrott. Mm. Vad fick Valin för hjälp efter det som hände? Valin fick ju ingen hjälp. Därför postumgruppen kom ju till plats. Så det är då kyrka, social, polis med mera. Och där var ju ingen av dem som tog kontakt med Valin. Utan den tiden Anna hade med postumgruppen, det var liksom att berätta att detta var mitt fel. Och berätta hur hemsk jag var. För mig hade det varit viktigare att de satt ner och pratade liksom, vad har hänt? Och att någon framförallt hade kontaktat Valin. Ingen människa kontaktade Valin överhuvudtaget. Det var jag som dagen efter fick ringa till socialen och berätta detta här. Och jag krävde att BUP skulle bli involverade så att Valin fick en kontakt. Men hon fick ingen kontakt. Hon fick ingen stöd den kvällen. Utan det var jag som var Valins stöd på kvällen. Men du... Hur många vet om det? Att, Zack vill bo här. Att, ja, det vet jag att du vet. Men det här att du såg Zack när ni kom hem och allt det här. Vadå? Nej. Att han låg på golvet där. Det vet inte man. Du vet om det. Han låg på golvet när ni kom hem? Ja. Brädan hade gått av. Så du därför dörren, för hon kan ju inte få upp en garageport. För hon inte kan lyfta ett kilo. Om man inte får upp den där dörren. Ja. Han låg på golvet. Jag såg han när jag gick ut. Du såg det direkt att han låg på golvet? Ja, han låg på golvet. Brädan hade gått av, han låg på golvet. Först var synd att han inte gick av tidigare, så hade han kanske inte gått på. Jag tror inte han dog av att han är inne. Jag tror han dog av att han åkte ner i golvet. Det vet man inte. Det var jättetråkigt allting som har hänt. Det dåligaste, sämsta det var att ambulansen och kom, tog typ en halvtimme för dem att komma. Det är ju långt borta. Ja, jag vet. Tänk om han hade vågat säga allting till BUP och till socialen. Sa ju allt till mig. Han sa att han inte mådde bra, men han sa att jag inte skulle säga det till någon eller något. Men när han var hos socialen och de här så ljög han ju, för han visste att mamma skulle få reda på det bakvägen. Alltså sägs det sociala, det får ju du och mamma reda på. Inte jag. Varför inte? Nej, jag var inte Zacks riktiga pappa. Nej, men det är jag säger till socialen. Ja, men jag vill inte veta det. För du måste ju få lov att sitta och prata själv någonstans. Eller hur? Ja. Men det var det när mamma följde med till socialen. Jag tänkte åt henne hon skulle följa med i rummet. De frågade inte, hon bara gick in. Men varför vågar inte Zack berätta för socialen och BUP, tror du?
BUP hatade han. Han fick mer utbrott där inne än vad jag fick. Det vet jag till och med själv. För att jag har varit med en gång när Zack har varit där inne. Mm. Mm, han blev skitförbannad på dem. Det handlar inte om att han inte ville säga till dem. Det handlar om att han inte heller litar på dem. Det är inte jag heller. Det är därför jag inte vill vara där. Nej, för han litar inte på dem. För han visste att de skulle säga allting direkt till mamma. Mm. Han har samma sak som jag. Vi vill inte prata med sådana främlingar från BUP. Men socialen, varför berättar han inte för dem? Det var för att det skulle mamma få reda på. Linne på BUP hade inte spelat roll om han sa det inte. Han hatade det. Sa han till dig att han var rädd att mamma skulle få reda på att han hade sagt sanningen till socialen? Mm, ja. För hade han gjort det så hade han fått hjälp. Ja, jag vet. För det är ingen som vågar säga emot mamma i och med hon är högsta chef. Ja. Men också BUP. Mm. Zack och jag hatade det jättemycket. Jag hade inte varit där någon gång innan. Mm. Men Zack skulle dit och då var jag där. Och jag skulle inte vara hemma själv. Så jag följde med dit. Mm. Eller jag hade kunnat fråga om jag ville vara mamma som skjutsade. Ja, mamma skjutsade in oss. Hon satt och väntade utanför. Mm. Jag fick följa med in för Zack. Och han var skitnär på dem där inne. Det enda han satt och pratade om det var hur han inte ville vara där. Men de hade ju kunnat hjälpa honom kanske. Inte BUP. BUP är så jävla värdelös, jag vet inte vad. Och alla hatar BUP. Alla som har varit inne i klassen tänker inte avbryta nu. Där är ju de personer som har fått hjälp via BUP. Jag tror jag är den som hatar det mest, jag har sagt. Varför började jag? Jag fattar inte varför du skulle köra det på mig. Att jag skulle ge dem en chans ni inte litar på dem. Nej, men det är... Jag gjorde allting för att jag vill hjälpa dig, Valin. Jag vill hjälpa dig på alla sätt, för du mår inte bra. Och det här, men hur gjorde du det då? Jag visste från början, jag genomskådade det redan från början, att jag visste att du såg Zack. Fast du inte fick lov att berätta det. För alla de här gångerna när vi hämtade Zack och han och Nexa kom upp här, han tyckte det var jätteskoj. Han åt frukost här. Äter han frukost då, sa han någon gång. Du kommer ihåg den där helgen när mamma var borta. Det var ju alltså så många incidenter som var så tydligt hur Anna alltså tryckte ner Zack. Ett exempel, och det var ju du där också. Jag skulle ta alla barnen till Liseberg. För det, varje år så har jag tagit dem till Gröna Lund, Liseberg och sånt här. Jag åker ju på grund av skador och sånt här. Inte karusell, men... Jag har tagit barnen till detta här varje år. Och Zack kom ju och frågade mig om han också fick följa med. Jag sa ju självklart. Alltså det är inget snack om saken. För, alltså, för mig så kommer han ju alltid att vara min. Han kallar mig, efter pappan gick bort, så har han kallat mig för pappa i hela sitt liv. Det försökte jag Anna ta av han. Första halvåret, de gånger han råkar säga pappa, så fick han ju utskällningar och... Just den här attityden, Annas aggressioner och sånt här, den såg inte jag tidigare, utan det kom mer och mer. Till sen då när han frågade mamma när vi stod där om han fick åka med till Liseberg. Och hon bara vrände sig om och skrek, det är sista jävla gången du frågar. Nej, fattar du inte? Och det, när vi stod och hörde detta här, då tänkte vi, vad fasen är det som händer? Alltså hon hade börjat söka konflikter och sånt här, men att hon hade den attityden mot Zack, det tyckte jag var obehagligt. Anna hade ju en pojkvän vid ett tillfälle. Ja. Vad vet du om honom och vad Zacks relation till honom? Det jag vet, och det är ju precis som du också hörde när Zack kom ner här och berättade hur de bråkade. Det var ju därför Zack blev utkastad och fick bo i gästhuset när han var här. Han fick inte komma in i huset. Och sen så när det inte fungerade, då stack ju Anna. Så det var ju därför Zack var lämnad själv både veckor och helger. Det var ju många gånger även när hon tävlade, men mycket där, det var ju, och då var inte Zack gammal, då lämnades han själv utan mat och sånt här. Och det var ju när Anna bodde hemma hos den här pojkvännen. Och Zack och han, det var ju en konstant konflikt, som vi även hör Verlin berätta här liksom. Zack och han bråkar konstant. Det som jag tyckte var hemskt,
det var att han har inte varit tillsammans med Anna på hela tiden efter. Han har inte varit överhuvudtaget i deras liv. Zack hatade den här människan. Och då väljer man att ta han på Zacks begravning, vilket jag tyckte var nästan en skändning. Ja. Då, ja, om vi pratar begravningen. Den var ju lite konstig. För det, när vi kom dit så möttes vi av en okänd människa. Vi, alltså, hallen är inte en stor bygd. Vi vet ju stort sett alla personer som bor där. Han bodde inte där. Det var ingen som vi visste om. Frågade vilka vi var. Vilken relation vi hade till Zack. Och sen mer eller mindre punkt tillbaka oss. Han förföljde oss. Det var ju tydligt att det var ju oss. Han var där för att bevaka. Anna körde en kampanj. Det börjar ju redan med begravningsbyrån har ju en sån här sida där man skriver och så här farväl, ett sista farväl om man säger. Ja, Wallin tittade på detta och Wallin skrev då och då ville ju Wallin att jag också skulle skriva, så sa jag, vad tycker du jag ska skriva, Wallin? Och då sa hon att Zack, du var hans pappa. Och när vi var själv så kallade han dig för pappa. Och hon ville att jag skulle skriva pappa. Så jag skrev ju vila i frid, Zack. Och så underskrev pappa. Detta här raderades ju två gånger av Anna. Mm. Men Wallin ville att jag skulle stå på mig och skriva det igen. Så när vi hade skrivit det tredje gången så blev det kvar. Ja. Och i och med att du säger nu att det är Anna som har tagit bort det, är det för att Anna är ju den som äger den där sidan. Det är hon som har kontrollen över vilka som skriver och inte skriver. Ja, absolut, absolut. Så det är inga liksom spekulationer där, utan det är hon som... Hon raderar detta. Det var ju så tydligt. Där är ju en pojke som Anna utnyttjar. Och hon bad ju den här pojken sprida på bland annat Snapchat och TikTok och sånt här att man skulle hjälpa så att stoppa så jag inte kunde komma till kyrkan och att jag inte var välkommen. Ja. Och detta berättar ju Wallin också om att mamma skrev ju sms vad han skulle sprida. Mm. Och vilket jag tycker är väldigt obehagligt, för det fick jag som spridning så det nådde alltså mängder med barn i Östersund, Krokom med mera. Ja. Och jag förstår ju att Anna inte ville ha mig där, för alltså, jag visste varför alltihopa hände och jag visste hur dåligt Zack mådde, och det var vi många som visste. Och det ville inte Anna att det skulle komma ut, för det skulle heta att det var mitt fel att Zack hade gått bort. Men som det här att hon sa till han, vem var det nu du berättade om, som hon sa till att jag inte skulle få komma på begravningen? Men hon har aldrig sagt det. Alltså, du får inte lov att höra när hon säger det till honom. Nej. Jag tror hon skrev det till honom också. Efter skilsmässan. Ja. Hur mådde Wallin då? Det var inte så stor skillnad för henne. För det var ju just som Anna själv sa. Att det är du som har tagit hand om barnen alltid. Så för Wallin blev det inte stor omställning. Det var ju jag som tog henne med aktiviteterna. Det var jag som gick på utvecklingssamtal. Det var liksom jag som var med henne hela tiden, så det var ju själva flytten som var skillnaden för henne. Så det blev en rätt så lätt övergång för henne, och det blev ju liksom precis som hon själv ville då när vi satt och pratat. Hon bodde ju heltid hos mig. Och det gjorde ju Wallin i två år. Det var ju jag som försörjde Wallin till 100%. Anna har ju betalade ju inget underhåll eller någonting överhuvudtaget, utan det var jag som försörjde Wallin, det var jag som betalade ridläger, det var jag som betalade crossläger, det var jag som betalade cross, det var jag som köpte kläder, det var jag som betalade försäkringar, telefon, Spotify, ja, allt. Så det blev rätt så lätt, för det funkar ungefär likadant som det var innan. Hon hade intressen då som cross och ridning. Det var hennes stora... Ja, det var ju lite käpphästar från början också. Men den har ju försvunnit ut idag ju. Ja, och det har gått över till riktiga hästar. Det är riktiga hästar till, för hela slanten. Men, ja. Crossen blev ju en väldigt stor del. Hon började ju köra lite fyrhjulscross och sånt här när vi bodde nere i Håkanstad. Men sen så direkt vi hade flyttat så köpte vi ju hennes första cross som var 50 kubikar. Och sen så köpte vi då nästa cross som var
en fyrtakt 125 för hon skulle lära sig växla. Sen nästa var ju då 65 kubik tvåtakt och sen så gick hon ju upp till höghjuling och sen så idag så kör hon ju då 85 kubiks Husqvarna höghjuling. Så crossen var ju jätteviktigt för Wallin. Hon hade en stor umgängeskrets. De träffades och körde, när det inte var lov så körde de en till två till tre dagar i veckan. På sommaren så skjutsade vi iväg upp till 4-5 dagar i veckan så hon körde. Men det var ju hela min bit, även när hon var hos Anna. Anna uttryckte till Wallin, du vet jag inte är intresserad av detta, så det får du sköta själv. Mm. Hon har inte varit och tittat på en crossträning, inte en tävling. Hon har ju framförallt inte betalt en krona på någonting. Nej. Jag kommer ihåg när jag kom hem till dig en kväll och Wallin hörde ju att jag kom. Ja. Hon hade gått och lagt och hoppade upp och skulle absolut visa pokalen som hon hade vunnit. Ja. Och framförallt det där hoppet som var ganska extremt för henne. Det var extremt, ja. Och ja, jag frågade ju det liksom, då, mamma och pappa måste ju vara stolt. Ja. Och märkte ju då direkt att ja, det var inte riktigt så från mammans sida, utan det var, då nämnde hon ju det att mamma stöttar inte mig i det här. Så att, nej, hon var ju inte intresserad. Wallin berättade ju att hon hade försökt visa just det här när hon hoppar. För hon är ju jätteduktig på att hoppa. Och mamma säger bara att det är inte lönt att visa mig för detta. Du vet att jag inte är intresserad. Och det är ju den här psykiska biten som Anna har använt att trycka ner Wallin. För det passar inte in i Annas liv att Wallin kör cross. Och i och med det är någonting som Wallin tycker är roligt att göra med mig. Då ska säga Anna se till att Wallin inte mår bra med crossen. Och därav sluta med det. Så hon har ju försökt få Wallin till att sluta med detta under alla år. Mm. Så Wallin bodde hos dig då i 2,5 år någonting? Ja, drygt 2 år. Därför Anna inledde ju en vårdnadstvist. Vilket föranledde en fruktansvärd massa utredningar för Wallin. För det var ju så här att när vårdnadstvisten började, då kände ju Anna att hon måste komma med någonting nytt. Därför att Wallin uppgav i alla utredningar att hon vill bo hos mig. Hon uttrycker i utredning att hon är trött på att mamma tjatar på henne och att mamma inte accepterar var hon vill bo. Och då så, varje gång hon sa detta här så fick hon ett helvete hemma hos Anna. Att vad fan säger du så här för och du ska inte säga så. Och det uttryckte ju Wallin i utredningarna. Och när de här utredningarna inte gick Annas väg. Då kom ju Anna överens det här med rektorn att, och socialen då. Att vi tar in Wallin till kuratorn så att vi kan se om vi kan få någonting att anmäla Patrik. Så att han är olämplig förälder så vi kan få med det i utredningen till domstol. Och det hör vi ju själv här. Wallin berättar hur hon mot sin vilja asades in. Man ställde alltså in mötet med de här två socialsekreterarna för att Anna skulle få en chans att få kuratorn till att anmäla. Och då, som Wallin här själv berättar, att hon togs mot sin vilja, asades in till kuratorn. Hon sa hon ville inte. Du, vad sa rektorn då när de tog in dig till kuratorn? Då var inte ens rektorn med. Jag skulle vara på skolan och prata med Jorden och Kina. Men när de kom in så skulle jag till och med prata med kuratorn istället. Jag sa att jag inte vill, men de släppte ner mig dit ändå. Hon kom hem efter den dagen och hon var jätteledsen. För det enda de hade suttit och sagt, det var hur hemsk pappa var. Och Wallin sa att det stämmer ju inte. Så dagen efter när socialsekreterarna kom så ville ju Wallin ha med sig en lärare. Och därav så blev ju socialen tvungna att skriva vad Wallin sa. Och det är ju då hon skriver att hon är trött på att mamma tjatar och det här. Så de här utredningarna har ju varit en väldig plåga för Wallin. Det har varit, Anna har ju påstått om en massa våld och hon påstår att hon har besöksförbud. Men det kommer ju vi in på. På senare, alla de här påståendena som Anna har. Och de kommer jag ju bemöta på alla sätt. Men då hon börjar alltså rent ut sagt ljuga. Och liksom hitta på saker. Därav så blev det ju en enorm utredning hemma hos oss. Mig och Wallin då. Och
den pågick i ungefär 6 månader. De trakasserade oss i 6 månader. Vi fick köra till Järpen. Det var hembesök, Järpen, hembesök. Det var liksom i ett hela tiden. Och det var ju för att matta ut mig att jag inte skulle orka mer. Det är ungefär vad man i korta drag om de här utredningarna. För vi kommer ju in mer på socialbiten sen. Sen kom ju den här förhandlingen, den första muntliga förhandlingen den 22 december. Och det var ju där det framkom hur mycket kontakt jag och Zack hade, som vi nämnde innan. Och då fortsatte det ju att Wallin skulle bo hos mig, för hon hade ju uttryckt detta så tydligt i utredningen. Men Anna accepterar inte detta här, så hon fortsatte, och då tänkte hon att då måste hon ta ännu mer. Så lögnerna blev djupare och djupare, och trakasserierna av Zack blev djupare och djupare. Som vi då ser hur Anna pressar Zack och säger att jag kör svarttaxi för att få ihop ekonomin, och att jag pressat henne på de här 600 000 utöver bodelningsavtalet, vilket givetvis inte är sant. Så i den här vårdnadstvisten så blev det ju extremt. Därför när vi efter alla utredningar, Annas alla historier, kommer till domstol, så har jag kallat 3 stycken vittne. Det är du, det är Henrik och det är alltså min vuxna son. Anna påstår att hon har blivit pressad att skriva på det här bodelningsavtalet, men det stämmer ju inte överhuvudtaget. Min son var ju med när vi skrev detta, och när vi hade skrivit under det och stod och snackade, sen firade vi ju min stora dotters födelsedag. Så alltså där fanns ju inget hot eller någonting överhuvudtaget. Men detta var ju Bo Victors och Annas hela upplägg för rättegången, att jag var aggressiv, jag var farlig. Men det finns ju inte överhuvudtaget. Det finns ju ingenting som styrker några sådana påstående. Men mina vittne berättar ju där om att Wallin har uttryckt väldigt tydligt var hon vill bo någonstans. Hon har ju berättat om hemförhållanden, att det inte har varit så bra hos mamma. Hur hon blir lämnad själv. Detta berättar ju du och Henrik och min stora son om. Och Annas vittne, det var 2 stycken av de högsta cheferna på regionen. Ingen av dem känner Wallin. Den ena har aldrig ens träffat Wallin. Detta är ju så tydligt att Anna använder sin ställning som direktör. Hon var divisionschef då. För att demonstrera makt. Hon kallar alltså 2 stycken vittne. Och den ena kommer in och berättar att Anna är en fantastisk mamma. Och när hon får frågan, har du träffat Wallin? Känner du Wallin? Och då svarar hon nej. Och det andra vittnet, hon berättar hur fantastisk mamma är. Och hon kommer ihåg så tydligt en gång när Anna var på badhuset med barnen. Det var alltså då 2,5 år tidigare. Det var alltså den sista gången hon visste något om Wallin, och då hade hon inte ens träffat Wallin. Så alltså det var bara precis, de skulle i en kvart berätta vilka chefspositioner de hade. Och detta återkommer vi till, för hon har ju använt samma människor sedan också. Men i förhandlingarna där då, så kom det fram också då att hon var till dömd. Ja. Berätta. Det var ju så här, förpliktiga heter det. Anna Granevärn påstår ju att jag har stulit eller blåst henne på pengar, pressat henne på pengar, lurat henne på pengar. Men jag lämnar ju in i, när man ändå körde den här domstolen, så lämnar jag in mina yrkanden mot Anna, för Anna var ju skyldig mig en hel del pengar. Och det finns ju i den här domen då att Anna blev ju alltså förpliktigad att betala de här pengarna till mig. Så hon, det var ju, om jag inte minns fel, så var det 142 000. I alla fall så var det långt över 100 000 som Anna var skyldig mig. Så det här påståendet att jag skulle ha lurat Anna på pengar, det är inte förankrat i sanningen. Anna blev ju utfrågad av advokat Linda Arnqvist om de här påstådda, som vi ser i de här inlagorna här som Zack har skickat, eller det är skickat från Zacks telefon. Därför som jag har fått berättat för mig, så är det Anna som har suttit och skrivit från Zacks telefon, för Zack fick inte
konversera med min vuxna son. Då fick ju Anna frågan om de här påstådda 600 000 som jag hade pressat henne på för att lämna dem i fred. Hon frågade ju hur jag hade fått de här pengarna, för det finns ingen insättning på något konto om de här pengarna från henne till mig. Så hon fick ju frågan om jag fick pengarna i en hockeybag, och Anna vägrar ju svara. För detta är ju en rent osanna påstående. Och sen var det då beslut också att ni skulle ha väl in växelvis. Växelvis boende och gemensam vårdnad. Ja. Yes. Mm. Hur har det funkat? Ja, det har ju inte fungerat alls. Det går ju inte att föra en konversation med Anna via sms eller något liknande. Skriver jag någonting så får man tillbaka något snäsigt svar eller ett icke-svar. Om man ens får ett svar. Alltså, 9 av 10 gånger så får du ju inga svar överhuvudtaget. Hon lägger ju allt ansvar på Wallin och vägrar ju ta ansvar själv. När jag skriver till henne så skriver jag, du måste ta ansvar för detta, Anna, och då får jag ju inga svar. Så kort och gott, alltså att växelvis, det har inte funkat optimalt? Nej, det fungerar inte överhuvudtaget, och det visste jag ju. När vi satt i domstolen så sa jag ju att detta kommer inte fungera, för alltså Anna kan inte se förbi hat och det här, utan hon bryr sig inte om barnen, hon bryr sig om det hon tror skadar mig. Och detta visste jag ju i domstolen, men Anna sa och bedyra att bara det blir som hon vill växelvis boende så kommer hon att börja svara på sms, och det kommer att bli hur bra som helst. Det har inte funkat överhuvudtaget. Inte en dag i princip. Det går en del rykten, osanningar runt i samhället. Ja. Vad tror du att det liksom, vad kommer de ifrån? Finns det någon belägg för dem överhuvudtaget? Givetvis så finns det ju inte belägg, men jag är ju helt övertygad, det är ju Anna som sprider detta här. Hon påstår att jag har besöksförbud och får inte närma mig 200 meter, vilket är rent befängt. Som vi visar här, jag förekommer inte ens i misstankeregister. Detta är ju ingenting som varken polis eller någon känner till. Hon har gått och berättat att hon har fått leva ända sedan skilsmässan. Hon har fått leva med trygghetslarm, och det är ju jättemärkligt när hon kommer hem som när du har varit med flertal gånger och söker konflikt. Och innan konflikten börjar, hon var hemma och vattna blommor och sånt här. Så det är ju rent befängt att hon har behövt ett trygghetslarm och bott i en säkerhetslägenhet. Hon var ju hemma varje dag ju. Så något besöksbud har ju givetvis aldrig funnits. Och återigen, som vi visar här, så förekommer jag varken i belastningsregister eller i misstankeregister. Hon sprider ju rykte, och det har vi ju där i de här meddelandena från sagt till min stora son. Vilket vi är övertygade om att det är Anna som har suttit och skrivit detta här, om att jag ska ha pressat henne på 600 000. Att jag kör svart taxi på nätterna för att klara ekonomin. Att jag ska ha misshandlat Zack under hela hans uppväxt. Det vet ju både du och jag liksom, att Zack satt här nere och grät var och varannan dag i långt över ett halvår. Att han ville flytta upp till oss. Och det som vi hörde Wallin innan berätta här, alltså, det var senast 2 månader innan Zack valde att ta sitt liv, som han sa till Wallin att han ville flytta upp till oss. Han ville bo som Wallin. Anna har ju fått de här osanningarna, de börjar ju redan vid vårdnadstvisten, men sen Zack valde att ta sitt liv så sköt i höjden, för Anna var tvungen att försöka skydda sig själv och försöka lägga över ansvaret på mig, men Zack fick inte lov att umgås eller träffa eller prata med mig i 2,5 år, och därav så är det väldigt tydligt var ansvaret låg och varför. Det är som den här IVA-anmälan som kommer här nu, som en väldigt, väldigt insatt för detta, alltså högt uppsatt socialsekreterare har skrivit. Där står det ju tydligt hur Zack hade det och hur Zack satt hos många människor och berättade att han ville flytta upp till mig. Han ville inte bo hos Anna. Det berättar Wallin, det berättar många människor. Så det finns ingen oklarhet om varför Zack mådde dåligt och hur dåligt han mådde.
Det är ju bara en del, och att jag ska ha misshandlat han eller någon annan barn, det finns inte överhuvudtaget. Och det är ju annars sätt att försöka få samhället emot mig, för det är ju det hon kämpar över. Så rykte och sanningar, det är liksom det konstanta jag får höra hela tiden. Och detta har ju till och med fått fäste hos socialen, så socialen sitter alltså och menar på att jag har besöksförbud på Anna. Mm. Och det är ju helt befängt att en myndighet kontrollerar inte överhuvudtaget Annas påstående. Utan man kör alltså rakt upp. I och med Anna är direktör, och som det står i den här IVA-anmälan, Anna har koll, Anna är högt uppsatt, Anna tror man på. Det blir farligt när man inte kontrollerar vad är sant och vad är inte sant. Bara för man är direktör så betyder inte det att man talar sanning. En av de här sakerna som också är helt extrem, det är ju att Anna påstår till socialen att hon har tagit sig ur en 11 år lång våldsrelation. Jag har ju klipp här som vi lägger in då och visar, där Anna säger hur fantastisk jag är, att jag har humor och jag är rolig. Då måste ju Anna ha suttit och ljugit i tidigare utredningar. Ja. Det blir ju helt bizarrt när hon sitter och påstår att hon har tagit sig ur en 11 år lång våldsrelation. För det är alltså tydligare vem som valde att skilja sig. Då min son var på plats, min vuxna son, och du var med i telefon. Därför att, som vi sa innan, Anna, första gången jag ville skilja mig så hotade Anna med barnen. Ja. Och när jag nu valde denna gången så tänkte jag att om det skulle mot förmodan bli någonting så vill jag att Mikael hör detta. Och därav så var du ju med i telefon just när hon sa att hon ville inte skiljas. Hon var inte där. Nej. Och detta här har du ju vittnat om i domstol. Och så har ju även min son och Henrik hörde ju inte det. Men vi satt och pratade i flera dagar om att jag har tagit det här beslutet nu. Så det är tre stycken som har vittnat i domstol om vem som tog initiativ och vem det var som ville skilja sig. Ja. Sen har vi ju den ekonomiska biten där, alltså att hon säger att hon har varit i en ekonomisk misshandel. Det blir ju också helt befängt när det står, det är klart och tydligt i en dom. Och socialen säger att jag har utsatt henne för ekonomisk misshandel. Varför tar inte socialen ut och bara titta i domen? Det var Anna som var skyldig mig en hel del pengar. Som sagt, långt över 100 000. Mm. Och det blev hon dömd. Hon blev förpliktigad till att betala detta här. Så alla saker Anna säger, det kan jag ju bemöta med domar, med papper, dokument, inspelningar. Som vi har hört här nu flera gånger, inslag med Wallin. Om hur de har haft det egentligen och vad som är sant. Som Wallin berättar, Zack visste att mamma ljög om alltihopa, men han vågade inte säga emot. De är alltså rädda för Anna, som du har hört Wallin säga, upprepa här flera gånger. De är alltså, ingen säger emot mamma. Nej. Man vågar inte. Hon får raseriutbrott. Hon blir rasande. Mm. Och det är skrämmande att höra. Mina barn har alltså levt i en, där Anna har varit kärnan och haft total kontroll över barnen. Hon skrämmer dem till tystnad. Mm. Hon trycker ner dem psykiskt, som med Wallins kors och det här. Och detta har Anna gjort under alla år. Och detta har alltså social och övriga myndigheter blundat för. Gång på gång på gång. Så många orosanmälningar som kom in gällande Zack. Ingen lyssnade. Man la ner. Som det står i den här som vi har visat tidigare. IVO-anmälan. Mm. Mamma har koll. Mamma är högt uppsatt, så hon är viktig. Och det är mycket, mycket farligt, det spåret de har gått in. Och nu har de kört detta så länge, så för att rädda sina ansikte så kommer socialen fortsätta och inte göra någonting. För ingriper de nu så visar de att de hade en flathet när det gällde Zack. Och ryktena skadar ju Wallin i slutändan. Då föräldrarna börjar knacka. Barnen hör det, de tar med sig det till skolan och så går snacket runt och sen blir du den stora boven i det. Detta har ju skadat Wallin jättemycket. Dels så har hon ju fått de här ryktena. De är ju traggar runt om henne på skolan. Mm. Det har drabbat henne i krossen. Där är alltså krossföräldrar som då har hört rykte om att jag är psykopat, jag är farlig. Polisen har så mycket så de bara väntar på att slå till mot mig.
Och givetvis så är detta, som vi visade här innan, jag förekommer inte ens i misstankeregister. Så de här ryktena som sprids, som detta här då, att polisen står och har så mycket så de väntar på att slå till. Var i hela fridens namn kommer det ifrån? Det är ju lögner från morgon till kväll. Och detta får Wallin stå pall. Om inte de vuxna människorna i samhället förstår detta, hur mycket de med sina lögner och ryktespridningar har skadat Wallin, så blir jag mörkrädd. För alltså, vuxna människor måste börja ta ansvar. Det är ju likadant uppe på skolan. Och det kommer vi komma in på i senare med skolan där med rektorn och det här. Om inte rektorn förstår hur hon har skadat Wallin, så tycker jag att hon ska byta yrke. Och många av de här ryktena som kommer nu, det är liksom, det går ju väldigt lätt att kolla egentligen, men det är ingen som gör det. Nej, förbud är ju en sak, det är bara att ringa till, alltså en myndighet kan ringa till polisen och säga, har den här personen ett besöksförbud? De kanske inte går in på detaljer men säger ja eller nej. Oh, absolut, absolut. Det är ju inga som helst konstigheter. Samtliga saker, att Anna var skyldig mig pengar, det är en dom som bara precis går och begär ut en offentlig handling. Och vi publicerar ju, det är ju tvistemål, så vi publicerar ju T-numret här. Och likadant som du tar upp här, besöksförbud, det heter ju kontaktförbud, men i deras mun så säger de besöksförbud, och det vittnar ju om deras okunskap, att de vet inte ens vad de pratar om. Så ett kontaktförbud fungerar ju så att en åklagare tar beslut och jag får ju möjlighet att bemöta detta, men det blir ju löjligt när varken jag eller polisen eller någon annan känner till att det finns. Ja. Så varför går man runt och påstår detta? Och återigen, förstår inte dessa vuxna människor att det är Wallin de skadar? De har alltså skadat henne för livet. Hon har fått i flera år gå och höra de här rykten om sin pappa. Och nu är det ju att hon orkar ju inte detta. Och det är ju inte bara vuxna. Det är även barn som jag nämnt tidigare, och det är att Anna har använt ungdomar i samhället här omkring att sprida rykten och som vi hörde Wallin här innan, det är alltså en pojke, Anna har ju skrivit sms till han vad han ska sprida för rykte. Ja. Och det är ju fruktansvärt att man som 50 år människa, du är vuxen, hon är direktör, hon använder alltså ett 15-årigt barn till att sprida rykte via Snapchat. Det är, i min värld så är detta fullkomligt skrämmande. Men återigen, där är ingen som vågar säga emot detta. Socialen får in detta här, de vet om det. Och det som det stod i IVO-anmälan här också från den här väldigt välrenommerade socialpersonen, att mamman har koll. Man lägger locket på. Man lyssnar bara på mamman. Och som det står i anmälan, hade man lyssnat på mig och alla andra, då är det stor risk att den här pojken hade levt idag. Och att ingen tar detta på allvar, det är skrämmande. Och att man går i samma spår en gång till. Man såg hur det gick för Zack. Man skyddade mamman fast man såg hur psykiskt dåligt Zack mådde. Hur han bröts ner psykiskt hemma hos mamman. Alla blundade. Efter han hade gått bort, då var det många som kom. Patrik, vi skulle kämpat. Förlåt att vi inte ställde upp. Det är för sent. Nu ser alla här hur Wallin bryts ner. Jag har ju anmält Anna för egenmäktighet av barn. Anna har ju alltså kidnappat Wallin nu. Wallin skulle kommit hem till mig i måndags. Anna vägrar släppa henne ifrån. Och det kommer vi komma in på skolan här, hur det gick till. Och nu är det återigen jättemånga som hör av sig. Deras barn berättar om hur psykiskt dåligt Wallin mår de sista 2 veckorna här. Hur hon bryts ner psykiskt. Hur hon har personlighetsförändrat. Hennes kompisar känner inte igen henne. Föräldrarna kommer till mig. Jag säger, res er upp denna gången. Ni reste inte er upp när det gällde Zack. Det var ingen. De valde att stötta mamma och smeka direktörens hår med hårs. Res er upp istället. När Zack hade gått bort, alla säger, skänk pengar till Suicide Zero. Med mera, med mera. Men framförallt när de säger, skänk pengar till Suicide Zero.
Och jag vet att de här människorna hade kunnat hjälpa Zack. Mm. Istället för att skänka pengar till Suicide Zero så hade de kunnat resa sig upp. Mm. Och det gör mig väldigt ont. För Zack låg mig väldigt varmt om hjärtat. Och bland de sista gångerna Zack var med så var jag, min stora dotter, min son och Zack inne på en tatueringsstudio. Och han bad mig att jag skulle tatuera in hans namn också, för jag hade de andras. Och givetvis gjorde jag det. Det var liksom, det är det jag har kvar av Zack. Mm. Det är en tatuering på armen. Och det är han själv som skrev Zack, som blev intatuerat. Rektorn på Hallens kyrkskola, Johanna Bokfors. Ja. Vad har hon med det här att göra? Hennes roll i detta har ju blivit väldigt central, för Anna har ju använt henne som en spelpjäs. Mm. Första incidenten var ju det här när Valin kom hem. Hon skulle träffa två stycken socialsekreterare på skolan. Men då sköt ju Johanna Bokfors upp detta, därför att man skulle se till att en kuratorträff där man kunde försöka få fram en anmälan kunde ske innan socialen träffar, för att de skulle ha med det till vårdnadstvisten. Mm. Så där har vi ju hört Valin berätta hur hon mot sin vilja blev asad in till kuratorn på Hallens kyrkskola, vilket är alltså ett övergrepp. Ja. Och det är inte bara ett övergrepp mot Valin, det är ett övergrepp mot mig som vårdnadshavare. För barn under 12 år, där ska de kontakta vårdnadshavare innan man gör en kuratorkontakt. Det är egentligen ett rent tjänstefel. Det är ett rent tjänstefel som har skett där. Och det har ju varit i tanke att gå vidare med detta här. Mm. Det som blev för mig tydligt, det var ju att det var Anna som styrde detta här. Och därav så begärde jag ju ut sms'en från Johanna Bogfors telefon till Anna Granevärn. För Bogfors hade ju skött detta på sin tjänstetelefon. När jag begär de här sms'en så får jag ju en totalt censurerad version. Och den här censuren, det är alltså Johanna Bogfors själv som anser att hon har rätt att censurera detta så jag inte ska få ta del. Och det resulterar ju att jag drog Johanna Bogfors i domstol i Sundsvall, förvaltningsrätten. Och där vann jag ju, så hon fick ju släppa censuren på detta. Och då läste vi ju tydligt där att Anna bad ju Bogfors och ta in Valin till kuratorn. Sen varnade hon kuratorn att jag kommer att begära ut handlingar när jag får reda på detta här. Och då skriver ju Johanna Bogfors att hon och de är ju vana att hantera vårdnadshavare som vill veta, så där kommer inte att finnas någonting att läsa för mig. Så det vill säga att de ser till så där fanns inga journaler, och än idag så där finns inga journaler, där finns inga anteckningar, ingen tjänsteanteckning, ingenting. Så egentligen har det här mötet aldrig ägt rum. Mm. Och så ska det inte fungera. En kurator, visst, de har inte plikt att föra journal. Men att man inte har en tjänstanteckning, ingenting överhuvudtaget. Det tycker jag är mycket anmärkningsvärt. Mm. Och sen, när du väl fick ut den här domen att censuren skulle hävas. Ja. Då kom det fram också att Johanna Bogfors var i sin tjänst egentligen jävig mot Anna då hon hejade på Anna i den här tvisten. Ja, hon skickar ju styrkearmar och kämpa på mot Patrik och sånt här. Som vi ser här i sms'en. Ja. Det är ju att hon tar tydlig sida i en vårdnadstvist. Mm. Det är långt utanför hennes tjänstutövning. Ja. Jag menar ju på att Johanna Bogfors, hon brister ju i sin tjänst gång på gång på gång. Och att detta här får lov att fortsätta är för mig helt obegripligt. Mm. Och sen har vi det här som händer alldeles nyligen med att det är teamsmötet med SOS. Ja, där var det ju, det är ju nu i den här rena, det är ju rent ut sagt en kidnappning. Egenmäktighet av barn är kidnappning. Så Anna kidnappar ju Valin. Valin var ju hos Anna nu i påsk. När hon skulle åka hem, det var då på måndag efter skolan, på morgonen när Valin skulle åka, som vi ser här då, så skickar Valin god morgon och hjärta till mig. Och när Valin kommer till skolan så vet Valin ingenting, för hon pratar med sina kompisar. De planerar hur de ska träffas på tisdagen hemma hos mig. När Valin är hemma hos mig och de ska komma upp där och de ska leka och de ska fixa med krossen och sånt här.
Då kommer Johanna Bogfors till klassrummet och säger till Wallin, jag ska snacka med dig. Hon tar ut Wallin. Wallin kommer tillbaka efter en stund och är, enligt de här eleverna som jag har pratat med, så är hon alltså ledsen. Hon är nedstämd när hon kommer tillbaka. Sen kommer Johanna Bogfors igen och hämtar Wallin. Då har alltså Johanna Bogfors upprättat ett teamsmöte med socialsekreterare Jimmy. Och där de förmår Wallin att säga, jag vill inte åka till pappa mer. Och detta här stämmer inte överens överhuvudtaget med alla de här sms'en eller snapchattarna mellan mig och Wallin. Med alla hjärta och alltihopa dagarna innan. Och sen så efter Johanna Bogfors har satt klorna i Wallin, då vill hon inte ens prata med pappa. Hon vill inte åka hem, hon vill inte prata med pappa, ingenting. Så Johanna Bogfors har ju haft en mycket central roll och tagit en aktiv part i hela vårdnadstvisten och efter vårdnadstvisten. Och konstant motarbetat mig vad det gäller skolan och favoriserat Anna. Var det inte Hallens kyrkskola som hamnade i den här radioreportaget om hur bra skolan var och allt det där? Så att... Jo, men det är ju Johanna Bogfors. Det är ju det här att hon ska ju hålla en fasad uppe att skolan är perfekt och hennes roll som rektor, där är allting perfekt. Den skolan är ju så långt till perfekt. Alltså, bara i år så är det ju två misshandlar som är polisanmälda, rätt så grova misshandlar, bland annat spark med en stålhätta i huvudet. Det är barn som har fått munnen förstört på skoltid där. Och det har ju skett fler misshandlar utöver detta här. Det säljs nikotin öppet, alltså så kallad vape på skolan. Det är öppen försäljning av energidryck på skolan från skåpen. Så bilden som målades upp i den här radioartikeln är ju inte den bilden jag har. Utan det är mycket, mycket problem på den här skolan. Nu när Wallin inte har varit hos dig, eller har inte fått komma hem till dig. Nej. Hur går det i skolan? Det är ju skrämmande. Alltså jag får både från föräldrar och elever hur Wallin fungerar i skolan. Det är ju kaos. Det är ju väldigt, väldigt grova ord. Hur hon har alltså stått öppet på skolgården och berättat att hon har pojkvän i runda tal 20-årsåldern som ska komma och knulla henne. Hon ska ge den här killen ett blowjob när han kommer. Och detta här är alltså flera elever som inte var tillsammans när jag har fått veta detta här. Så det rasar ju för Wallin. De berättar ju om hur Wallin rasar i psyke, hur dåligt hon mår nu. Och där har du ju återigen Johanna Bogfors, hur hon ljuger för att det får inte bli problem för mamman. När Jimmy Halvarsson då, som är socialsekreterare, han får ju in orosanmälningar. Orosanmälningarna som kommer till sociala nu, det är ju inte privatpersoner endast. Nej. Utan det är alltså polismyndigheten har gjort orosanmälningar hur Wallin har det hos mamman. Det är alltså socialförvaltningen i Östersund har gjort väldigt allvarliga orosanmälningar om psykisk misshandel i hemmet, hemma hos mamman. Så Bogfors har då än en gång, när Jimmy Halvarsson ringer till Johanna Bogfors och tar kontakt med henne, hur går det för Wallin i skolan? Då säger hon att det är fantastiskt, det har varit en lugn och fin vecka för Wallin. Och det är ju rena lögner, för alltså, där är alltså socialanmälningar där föräldrar med barn i skolan har ringt och berättat om det här, hur Wallin fungerar. Hon säger till lärarna att de ska skita i att hon har telefonen och sitter och kollar TikTok i skolan. Hon mår så psykiskt dåligt nu. Och det blir ju en form av utåtagerande. Hon skiter i regler. Och detta är ju exakt samma fotspår som Saki gick i. Och detta ser Johanna Bogfors. Men än en gång så ser Johanna Bogfors det viktigare och skydda den höge direktören än att skydda ett barn. Och i min värld så är en rektors viktigaste roll att skydda barnet. Men i detta fallet så gör Johanna Bogfors tvärtom. Och den här uppgiften att allting är jättebra, det har du fått från Jimmy Halvarsson? Jag har ju sms'et som vi kommer att lägga in här. Där kommer då sms från Jimmy Halvarsson att han har varit i kontakt med Johanna Bogfors. Och likadant att han har kört hem och frågat Anna Granevall. Och hon berättar att allting är jättebra. Så då tycker socialen att allting är jättebra. Trots att Wallin
sitter i en mycket klämd situation. Hon sitter alltså hemma hos Anna. Hon är hjärntvättad, psykiskt nedtryckt av Anna. Och då tycker Jimmy Halvarsson det är lämpligt att åka hem och prata med Wallin där inför Anna när hon är i den här situationen. Mm. Så jag menar ju att både social och skola, de brister ju på alla punkter man kan. Men detta är ju socialens... De måste hålla fasaden uppe här. För om de skulle behöva ingripa mot Anna så är det ju att de visar att de i princip har misslyckats med Zack. Mm. För vi var många, däribland du. Ja. Och sen vet du de andra. Vi är ju, utan dig och mig så är det 15 stycken till som vi har på den här listan som har kontaktat oss. Och allihopa kämpade för Zack. Mm. Och nu är vi många som kämpar för Wallin. Men kämpa mot en direktör, det går inte. Och när skolan sitter i knät på henne, det är helt omöjligt. Mm. Och när du sen har en direkt väg från skolan in i socialförvaltningen där det är nära besläktat och den här personen har på socialförvaltningen agerat flera gånger, då är det svårt. Och det är därför vi gör den här filmen. Därför vi måste nå ut. Mm. Folk måste börja ta detta på allvar. Och jag vädjar till alla som vet att Wallin far illa. De måste liksom berätta detta här. För vi måste bli fler som berättar hur barnen far illa. Och hur vi skulle kunna ha räddat Zack om folk hade rejst sig. Och rädda Wallin. Ja, nu handlar det om att rädda Wallin. För alltså, det är så många som har hört av sig. Jag har pratat alltså med nästan samtliga av Wallins kompisar. Och alltså de vittnar om hur illa det går för Wallin nu. De berättar allt det här om de hemska sakerna som hon stod och sa på gårdsplan. De berättar om hur hon är i klassrummet, hur hon skiter i regler, hur hon liksom inte bryr sig om någonting. Och det är ett uttryck för att Wallin mår inte bra. Nej. Man har haft det ganska länge på Zack, men så att hon kan spåra hans telefon. Du måste prata sakta så jag förstår. Men Zack och mamma, de båda hade ju iPhone. Ja. Zack hade ju så att mamma och Zack, de hade ju så att mamma kunde se vad Zack var. Ah, det var därför hon vet att han var här uppe jättemånga gånger. Mm. Och att han var med oss i någon handla skor och att han var nere hos Micke och det här. Ja. Visste Zack om att hon spårar han? Nej, det kan han inte veta. Jo, det visste han visst. Då hade han lämnat sin telefon hemma. Nej. Han tänkte bara lite på det. Han har haft det jättelänge. Att mamma spårar han? Ja. Hon ville ha det på mig också, men det ville inte jag. Den 22 december 2021 så förbjöd Zack all kontakt med mig. Trots att vi har meddelande som styrker att Zack ville flytta till mig. Zack han ville bo hos mig. Vi har Wallin som... vi har lyssnat på inspelningarna med Wallin här nu. Och att hon berättar ju också om att Zack han ville flytta till mig. Jag fick inte träffa Zack och han fick inte träffa mig på 2,5 år. Och sen slutade som det gjorde. Den 8 april här nu i måndags i år så gör man exakt samma sak med Wallin. Vi hade god kontakt under påsken. Senast på morgonen i måndags så skickade hon hjärta och god morgon. Efter Johanna Bogfors har tagit med Wallin in på ett kontor på skolan i måndags så kontaktar de socialen via teamsmöte. Efter det här teamsmötet så vill Wallin inte ha kontakt med mig. Hon vill inte träffa mig. Hon säger fruktansvärda saker. Och ingen känner igen Wallin. Personlighetsförändringen hon har genomgått den här veckan. Det är ingen av hennes kompisar som känner igen detta. Hennes kompisar ringer till mig och uttrycker en enorm oro över Wallin. Detta får inte uppspela sig. Det är samma sak som händer än en gång. Jag vädjar om hjälp. Och framförallt så vädjar jag hjälp min dotter. Låt inte det bli ett barn till i Håkanstad.